Kim för MMA-nytt.se. Jag står här vid Globen och om lite mindre än 30 dagar kommer det smälla. Lördagen den 14 april kommer UFC, världens största MMA-organisation, hit till Globen och Sverige. Idag ska vi träffa Magnus Jycken Cedenblad. Hej Magnus. Hej Kim. Är du nervös? Ja, faktiskt. Lite smått för den här hissen. Du sa lite innan här att du var höjdrädd innan du visste vad vi skulle göra här. Ja, jag är faktiskt lite höjdrädd så det här kommer bli spännande. Hur länge har du hållit på och fightats? Jag har fightats i 8 år ungefär nu, tror jag. Hur många matcher? Jag gick 15 amatör och 13 proffs. Så 28 blir väl. Det är ju rätt mycket matcher. Helt okej. Okay. Och du har tre förluster på, som proffs. Ja, precis. Om vi börjar med dina två första matcher som proffs. Ja. Så då förlorade du. Ja. Och då har jag, det var för att du bantade aldrig ner dig, stämmer det? Nej, precis. Jag bantade inte i början. Jag börjar sakna det nu när jag går på diet. Det är faktiskt ganska jobbigt att dieta. Vad väger du? Vad går du omkring på normalt? Normalt kanske jag är 96-97, men shit vad jobbigt där. Ja, men 95 kanske. Ja, lite mer. Jag börjar gå upp lite mer så jag ligger kanske på 97 eller något. Och du ska ner till? 84. 84, det är ganska mycket. Hur går det? Nej, det går bra. Jag är nere på 90, 93 nu typ. Så ja, men det kommer gå bra. Jag kommer nog vara 90 ungefär inför sista veckan och så tar resten i vatten. Du har, innan dina tidigare matcher, har du varit sjuk ganska mycket? Ja, jag har ju missat någon match på grund av sjukdom liksom. Sen blir man lite sjuk lite, man tränar hårt liksom. Tränar hårt. Ja, man tränar hårt och dietar så det är lätt att dra på sig lite förkylningar och så. Men det är som alla människor, fan, alla har influensa nu och ja, blandade saker. Ja. Det är en riktig utsikt här måste jag säga. Om vi ska tala lite om din motståndare som är Francis Charmon. Så uttalade jag rätt? Ja, jag har ingen aning hur man uttalar det faktiskt. Jag skulle säga Carmont. Carmont. Liksom. Så det kanske är Francis Charmont. Men för de som inte vet så är det är George St. Pierres personliga elev. Åh, fy fan. Ja. Är det någonting som du tänker på? Nej, alltså det är inte GSP jag ska möta. Det är Francis Carmont. Så det är ganska lugnt faktiskt. Det är jag och Omar som tränare. Så. Du är Omars personliga elev så det jämnar ut sig. Det jämnar ut sig. Din motståndare är en av de svåraste motståndarna som svenskarna har fått. Håller du med om det? Ja, men det håller jag med om. Jag tycker han är den svåraste motståndaren faktiskt. Men tycker du att det är en bra matchning? Ja, alltså jag är nöjd med matchen. Jag är inte så här, alltså, bara nöjd och nöjd. Alltså, jag ska fightas. Jag tar den de ställer framför mig. Det är så här, ja, jag hade kunnat fått det svårare, jag hade kunnat fått det lättare. Det är han jag ska möta nu, så ja. Men ditt kontrakt, hur ser det ut? Det ser fyra matcher. Fyra matcher. Det att börja på hemmaplan, det måste vara något riktigt stort för alla svenska fans. Ja, men det är riktigt fett faktiskt att få börja fightas på hemmaplan faktiskt. Det känns grymt. Det är fan vad det skakar alltså. Nej, men det känns skitkul. Det är bara positivt. Allt är positivt. Det är bara, alltså, det är bara kul att gå match. Det är det. Visst, UFC, det är otroligt häftigt och kul att få. Jag hade varit ledsen om jag hade missat det, men samtidigt, det är en match och jag älskar att fightas. Nu när du ändå har tagit dig hit till världens största. Nu när du har tagit dig hit till UFC, hade du föreställt dig själv eller hade du förväntat dig att du skulle komma hit tidigare eller tycker du att det är rätt i tiden att du är inne här nu? Nej, men jag tycker att det är ganska rätt i tiden faktiskt. Det kom bra, det kom lägligt. Alltså, framförallt att det är i Sverige då, första matchen. Och sen känner jag att jag har gått om matchen och är på den nivån som det krävs. Liksom. Så det känns bra faktiskt. Det känns som att det är rätt tidpunkt. Du är ju för första gången underdog. Det stämmer, eller hur? Ja, precis. Eller bettingmässigt. Ja.
Är det någonting som påverkar i huvudet? Tittar man, går man in och tittar på hur man ligger till? Nej, jag har faktiskt inte gått. Jag har hört det, men nej. Alltså påverkar, han är en tuff motståndare. Det är, alltså sen vad bettingbolagen säger, det, ja, alltså det är spännande. Jag kommer göra mitt bästa liksom, jag kommer gå in och fighta, så jag vet inte hur jag ska kunna göra. Och det har jag alltid gjort liksom. Men om jag ser något, alltså något positivt med det skulle ju vara då att jag känner mindre press liksom. Tidigare har jag alltid varit favorit och jag har alltid känt en större rädsla att förlora. Nu känner jag mig en glädje att vinna liksom, att det är en större grej att vinna nu. Så jag, det gör mig mer motiverad och om vi säger att jag är underdog då, så får mig bara att vilja kämpa mer och ta de där procenten som jag har liksom. Ditt smeknamn, Jycken, har du tänkt på att byta till något internationellt nu när du har blivit en internationell fighter? Nej, alltså jag är Jycken liksom. Det är Jycken, inte underdog. Nej, det är Jycke, det är jag. Eller det är det namnet jag har fått och det är det folk kallar mig liksom. Så det kommer vara kvar. Det där nickname och sånt försvinner mer och mer tror jag också. Så jag tänker inte försöka hitta på något tufft nu för att jag är i UFC. Om vi ska tala lite om de andra svenskarna. Vad tror du, hur går det för Alex till exempel? Jag tror Alex kommer vinna. Alex är grym. Alex är det absolut bästa vi har i Sverige. Och han är, jag tror faktiskt det är bara John Jones som kan gärna match i den viktklassen. Han är fantastiskt bra. Grym person också. Kommer din familj komma och titta? Nej. Eller min fästman kommer att titta. Men, nej, inte. Jo, fan, mina syskon. Inte mamma och pappa? Nej, de vågar inte. Jag vill inte ha dem där heller. De är för nervösa. Det skulle bara bli jobbigt. Mamma skulle komma in och bryta matchen. Och liksom, det hade spårat ur totalt. Nej, jag pallar inte det. Några av dina fighter, de senaste fighterna har... Där har motståndaren hoppat av och så har du fått nya fighters helt plötsligt som har tagit på kort varsel. Spelar det någon roll för dig? Nej, det är samma sak, det är match liksom och jag ska gå in och göra det jag ska göra liksom. Självklart kan man bli lite påverkad av det, men nej, ingen större grej. För jag vet att när jag har stått bredvid så har Omar sagt att han vill inte att du ska avsluta snabbt. Eller även om han blir jätteglad, så han vill att du ska gå de här ronderna och känna på riktigt hur du känner. Man vill se dig mera, säger han. Han gillar sagt. Mig, det är därför. Han gillar att titta. Men man vill se vad man har skapat. Ja, jo, nej, men det är väl så. Det är ju bra alltid att få mycket erfarenhet och gå långa matcher liksom. Så det är väl det jag menar, att alltså, en minut och 20 sekunder. Jag hinner inte få så mycket erfarenhet av att gå match liksom. Så det är ju bra att få vara inne i buren en längre tid. Och det kommer jag få vara nu förhoppningsvis. Nu räknar jag med 15 minuters krig liksom. Så det ska bli jäkligt häftigt faktiskt. Vi på MMA-nytt och för alla fans, vi önskar dig lycka till och hoppas att du vinner, Mange. Det hoppas jag med. Tack. Vad tyckte du om hissfärden? Nej, det var så där. Nu har vi landat. Nej, det var så där. Det var ganska häftigt faktiskt. Men jag är glad att vi gjorde intervjun samtidigt faktiskt. För det fick mig att tänka på annat. Men det var... Jag känner mig lite nervös nu. Eller nu börjar jag landa liksom. Det var lite småjobbigt. Tack allihopa. Tack.